Det är en bra arbetsmarknad och arbetslösheten sjunker. Men vi ser fortsatta tecken på en avmattning i ekonomin. Och det vi har noterat den här månaden är att långtidsarbetslösheten som sjunker, den, den minskningen har nu bromsat in. Ja, det handlar ju om den här avmattningen i ekonomin och när det sker så är det ofta de som står lite längre från arbetsmarknaden, de som har svårt att få fäste, som drabbas först. Och för den här gruppen så har subventionerade anställningar, framförallt extra tjänster, varit framgångsrika för att de ska komma in på arbetsmarknaden, få erfarenheter och lära sig. Nu, har vi, nu, nu är det färre som kan få de här tjänsterna och det påverkar. Den svenska arbetsmarknaden är ganska avancerad och många arbetsgivare vill att man ska gå till gymnasiet. Om vi tittar på den gruppen som är arbetslösa så är det många i den som saknar gymnasium eller bara har några års erfarenhet. Och då är det viktigt för oss att motivera till utbildning, att de här personerna kommer in i olika utbildningsprogram för att komplettera sina kunskaper och kompetenser för att kunna ta några av de lediga jobb som finns på arbetsmarknaden.